Besara ser löpningen. Svårt att hitta rätt med den vinkeln, men Nalic får betalt i form. Straff. Hörna trodde jag, men det är upp på handen och det är straff Hammarby. Det upprörda, det är en fantastisk passning in som vanligt från Besara som ser Nalic löpning. Sen tar den ju tydligt på handen efter lånet, va? Ja. Ser ut som att det är en... Och inte Sadiko då, utan Danielssons. Jo, matchminut 34. Hammarby leder med 1-0. Naid Besara väntar på något sätt ut varje. Sätta sina kamrater i läge för ytterligare. Ja, det gör han ju! Det gör han ju! Alltså, det, jag tänker, är det några spärrar? Är det något speciellt som gör att han blir så ren? Nej, det är det inte. Utan han kommer bara löpa in i straffpunkten ungefär och hur lugnt som helst placerar in det behärskade. Berg, igen för Djurgården som har kommit ut. Edvardsen sticker in den på Berg! Och där har vi reduceringen! De behöver lite hjälp på traven, Djurgården, för att göra målet. Men vad sen är det snyggt passningsspel. Det ser nästan som att han är för kylig där. Bergman får lite hjälp, som du säger, och Kortobus som inte kan få undan bollen. Men du sa det... Där. Vin lite trängd och bollen är i mål. Djurgården har reducerat igen. Han skulle kunna komma in och göra någonting bra i en sån här match. Först Danielsson som vinner den duellen och sen är det mycket folk. Dovin kommer ut fel. Är inte alls så stabil och säker som man ska vara på den här. Också väldigt bra gjort av Radetina som håller fokus på boll. Erabi, bra timing. Erabi för... Första touch tvingas ut lite, men sen är det ju en klar straff. Han ställs mot Tommy Vaiho igen. Tommy var på väg åt det hållet. Jag slog den i andra, sa han då. Ah! Det är med knapp styr. Alltså, det är ju så iskallt i detta läge. Utsatta läge som Hammarby är i tabellen också. Tre stycken på plats där inne. Kommer nästa straff i matchen. Den är Djurgården. Värna hålla koll på. Marcus Danielsson, 88 minuten. Djurgården är med i matchen på allvar igen. Säker straff. Behärskat. Lurar Dovin åt den.